När barn leker doktor kan det till exempel ingå att pussa snoppen så att den blir frisk från febern. Vad fan är det jag sitter och läser? Hej fantastiska frihetskrigare, välkomna till ännu ett avsnitt. Det här avsnittet blir väldigt intressant för det är väldigt annorlunda. Jag var tvungen att göra det här avsnittet så det kom ett uppdrag som bara landade i knät på mig. Och som researcher så kittlade lite extra gott i kistan när jag får ett nytt uppdrag som jag inte själv har bestämt. Det blir lite som ett mysterium. Jag ska lösa någonting och jag la hela min fredag på att lösa detta. Och jag är tacksam för det för att jag har fått fram så mycket ny information som är, ja, vad ska man säga, mycket spännande. Så, låt mig starta den här storyn och jag hoppas du hänger med ända till slutet för att shit gets real. Den 2 februari får jag ett mejl. Eller det är inte ett mejl utan det skickas till en speciell brevlåda för det kommer från ett formulär på min hemsida. Mejlet lyder: Hej, jag är journalist och skriver om sånt som får spridning på sociala medier. Vi har tittat på ett par av påståendena i din video om sexualundervisning med mera från 7 januari och har några frågor. Du tar upp förskolan och barn 0 till 4 års åldern mycket i videon och pratar om innehållet i läroplanen. Men det finns en egen läroplan för förskolan och där står det ingenting om sexualitet. Har du någon kommentar till det? I din video säger du att läroplanen kommer från WHO och att det inte är svenska politiker och myndigheter som kommit på den. Men det stämmer inte. Hur kommer det sig att du uppfattat det så? Den här matrisen som du tittar i kommer inte heller från den länken som du hänvisar tittarna till. Hur kommer det sig att du anser att det tas upp i den matrisen har ett sådant stort inflytande över vad som tas upp i svensk förskola? Har du några övriga kommentarer? Det här kommer från Källkritikbyrån, från en Åsa. Vi drev tidigare Viralgranskaren, nu driver vi Källkritikbyrån. Och de är med i ett internationellt faktagranskarnätverk, IFCN. Vi ska gå in mycket mer på det alldeles strax. Jag fick inget samtal, det var inget riktigt mejl, det var ett formulär, ett meddelande. Det var inget annat tecken, så det här missade jag ju såklart. När jag satte mig ner för att kolla mejl och notiser och allt sånt här. Jag håller på med min bok och jag jobbar och jag gör en massa andra saker så jag sitter inte på min mejl hela tiden. Jag har jättemånga obesvarade mejl, så speciellt då sådana här som kommer från ett formulär på en hemsida. Men i vilket fall. Samtidigt så, jag är fortfarande i Facebook jail och har varit så i nästan en månad. Jag tror väl det är en vecka kvar eller någonting, men vem bryr sig? Jag kommer inte återkomma till Facebook på det sättet överhuvudtaget. Men det som jag ser på Facebook och som jag får skickat till mig av jättemånga följare är dessa. Så exakt samma video som Källkritikbyrån nämner i mejlet till mig. De får jag jättemycket varningar om, så jag får notiser från människor och jag får notiser om att det är varningar. Så här ser det ut. Om att det är falsk information, och den här videon är verkligen superattackerad nu. Speciellt på Facebook, jag vet inte ännu med Instagram hur det ser ut. Och då tänker jag, vilken konstig dag. Jag får det här mejlet och sen så får jag jättemånga notiser om faktagranskning. Jättemånga människor skickar till mig om att de inte kan dela videon för att de får upp en massa varningar och massa sånt. Och ja, jag går vidare i mitt liv. Sen kommer vi till den här. Och mycket riktigt, Källkritikbyrån har gjort alltså de kallar det för en granskning. Och den här är jätteintressant, där de säger att jag vilseleder med videon om hur skolplanen ser ut och globalt samarbete och sånt här. Det ska vi verkligen gå in på.
Och om du inte hänger med på vilken video det är, så är det den som handlar om sexualundervisning för barn i skolan. Och där pratar jag om förskolan och visar en matris på WHO där de beskriver att sexualundervisningen är ett globalt samarbete, vilket de på Källkritikbyrån säger att det inte är. Så jag tog tillfället i akt att gå in på min egen video och kolla igenom alla källor som jag har använt för att se till. Jag började med att faktagranska mig själv. Så jag gick in för att kolla om jag har gjort några fel, vilket jag givetvis alltid gör innan jag släpper en video, dubbelkollar allting. För återigen, det jag pratar om i mina videos är inte saker som jag själv har hittat på och sen producerar fram artiklar för att visa dem. Utan jag tar fram saker som finns, som inte syns så väl, och sen så tar jag fram dem och visar vad som finns. Sen berättar jag för alla att kolla igenom alla källor, att läsa sig till det, skaffa sig en egen uppfattning och alltid kolla båda sidorna. Det är jätteviktigt, det säger jag alltid. Så jag gick in och gjorde exakt det som jag brukar säga till andra att göra. Det vill säga att dubbelkolla, tänka själv, läsa igenom, ta till sig information och så vidare. Jag faktagranskade min egen video och sen började jag researcha ännu mer på samma ämne. Så när jag fann att min video inte sysslade med missinformation eller vad de nu kallar det, då gick jag in och började göra en granskning på andra sidan. Och efter att jag granskat mig själv så fick jag fram ännu fler källor. Oh lord, det här kommer bli kul. Om jag ska vara helt ärlig, när jag såg den här artikeln och den här granskningen så kände jag en lättnad en liten stund. För jag tänkte att, åh herregud, tänk om jag hade fel. Tänk om de här sakerna som jag sa var fel. Tänk om jag inte behöver oroa mig för min lilla dotter i skolan. Tänk om allt det här bara är en hemsk mardröm som vi inte behöver oroa oss för. Tänk om skolplanen och läroplanen och allt det här är en av de få saker som inte hänger fast i Agenda 2030 och globalisternas hemska planer för barnen. Tänk om jag hade fel. Det hade varit helt fantastiskt. Jag kände ett uns av hopp och jag tänkte att tänk om jag bara kan slappna av en liten stund och slippa gräva i det här varenda dag. Jag måste säga att jag blev besviken ganska snabbt. För när jag började läsa den här artikeln och började dubbelkolla mig själv och granska ännu mer och ännu djupare, så blev jag bara mer orolig. Jag fick en anledning till att vara ännu mer orolig än jag hade varit innan. Har jag någonsin sagt till andra att de ska vara oroliga? Nej. För att i slutet på varje video så säger jag exakt vad vi ska göra. Och när vi samlar oss som föräldrar och tar reda på vad som egentligen gäller och ställer frågor och engagerar oss, det rubbar alla onda planer som pågår kring våra barn. För varenda gång en människa engagerar sig i någonting som pågår runt omkring och ovanför oss hela tiden, så visar vi att det är vi som har kontrollen och vi tänker inte bara låta saker hända ovanför huvudet på oss. Vi tänker inte låta saker hända våra barn i skolan där vi bara, okej, här nu är de era ett par timmar och gör vad ni vill och sen så går jag och jobbar. Utan när vi faktiskt engagerar oss så visar det att de kan inte göra precis vad de vill när vi går in och engagerar oss. Och det kräver all vår vakna tid. Sorry, men det är så det funkar. Det är därför de har stoppat dig på ett jobb i 8 timmar. Ta dina barn ifrån dig i 8 timmar. Så att du har något helt annat att tänka på än hur ditt liv ska se ut och hur samhället ska byggas upp. Ja, jag derailade lite där. Men det var den tankegången som gick. Och det var den känsloresan jag gjorde när jag kände att åh herregud vad skönt om jag har fel om det här. Det hade varit så himla skönt, för nu kan jag verkligen slappna av och veta om att det här bara är någon sorts
lokal plan. Det här händer någon helt annanstans. Den tanken har jag haft om många andra saker innan. När någon annan löser mina problem och jag inte behöver oroa mig eller ta ansvar. För det är det vi alltid hamnar på. Det sköna hade varit att slippa ta ansvar för ännu en sak. Men vi kan aldrig slippa ta ansvar för allting i våra egna liv och våra barns liv. Så jag har aldrig sagt att föräldrar ska oroa sig. Jag har alltid sagt att föräldrar ska ta ansvar själva för sina barn och för allting kring sina barn. Det är våra barn. Även om du inte har barn så har du en stor anledning till att bekymra dig om vad alla barn utsätts för. Så för att börja det här arbetet behövde jag ju ta reda på vad Källkritikbyrån är för någonting. Det är första gången jag har hört talas om någonting som heter Källkritikbyrån. Så jag behövde veta vad det är som gör att de är lämpliga att granska, och jag tänkte att om de är så himla duktiga är det en svinbra resurs att ha, för att då kan de göra om de har granskat min video och kommit fram till att ingen av de källor som jag har använt eller länkar styrker det som jag har sagt och det som det visar i videon kring skolan, då är de riktigt bra och vi borde använda dem till många saker som kan ge oss någon hjälp och information att ta fram kring saker som pågår kring oss. Så jag gick in och skulle ta reda på vilka de är. Och anledningen till att jag vill ta reda på vilka de är för att jag vill veta syftet med att granska min video. Så antingen så vet de någonting som inte jag vet och de är svinduktiga och de är en riktigt bra resurs. Eller så har de inte gjort ett så bra jobb och bara vill debanka min video. I så fall vill jag veta varför. Vad är målet? Vad är syftet? Vem jobbar de för? Så därför behöver vi veta vilka Källkritikbyrån är. Källkritikbyrån är ett projekt för att hjälpa människor att bli säkra och medvetna nätanvändare. Bakom Källkritikbyrån står Åsa Larsson, Linnea Jons och Jack Werner. Tillsammans grundade vi Viralgranskaren på tidningen Metro 2014. De vann stora journalistpriset. Så här kände jag också lite hopp. Yes, de vann stora journalistpriset. Tänk om de är en fantastisk journalist som typ Per Shapiro, där de verkligen går in och granskar någonting och tar reda på balanserad information. De vill inte bara granska, de vill stärka, inte bara vara källkritisk utan också bygga motståndskraft och självtillit. Fantastiskt, det är precis vad jag också vill. Källkritikbyrån är undertecknare av det internationella faktagranskarnätverket IFCNs principer om öppenhet, oberoende, tydlig och klar redovisning av källor och tillvägagångssätt. Kom ihåg det när vi går vidare. De är också en del av NODIS, Nordic Observatory for Digital Media and Information Disorders, ett samarbete mellan faktagranskare och forskare i de nordiska länderna. De är tredjepartsgranskare för Facebook. Undrar om det har någonting med det här att göra. De är faktagranskare åt Facebook och jobbar med att faktagranska saker på Facebook. Och samma dag som den här artikeln kommer ut, eller granskningen, vad de nu vill kalla det, så händer det där mot just den videon över hela Facebook. Källkritikbyrån samarbetar sedan 10 juni 2020 med Facebook som en tredjepartsfaktagranskare. Och därmed kan du komma att se våra artiklar kopplade till spridda länkar eller bilder på Facebook och Instagram. Så hur fungerar det? Facebook samarbetar med ett stort antal faktagranskare runt om i världen. Dessa faktagranskare är fristående från Facebook och är vare sig en del av eller ägs av företaget. Men de får pengar därifrån. Det ska vi också gå in på. Faktagranskarna är en skara som innehåller allt från ideella organisationer till journalistiska projekt och avdelningar på större mediehus. Facebook ersätter organisationer för arbetet med att ta fram faktagranskningarna. Och här står det hur det går till. Facebook och Instagram tar de här faktagranskarna och sen så sätter de stämplar på videos och content som anses vara falskt, som de har bestämt är falskt. Så alla de här alla faktagranskare
De bestämmer någonting som är falskt och sen så skickar de det till Facebook och Facebook stämplar innehållet som falskt. Här står det lite mer om företaget. De startade 2019 i samband med någonting annat som startade, så att de såg ett tillfälle att faktagranska jättemånga saker. Och det ska vi också se mer av alldeles strax. Vi är en oberoende journalistisk redaktion och bestämmer själva vad vi skriver om. I dagsläget har Källkritikbyrån inga stående sponsorer, utan verksamheten bygger på att vi arbetar med projekt och uppdrag som vi själva väljer. Vi är en oberoende journalistisk redaktion som är faktagranskare åt Facebook. Aha. Källkritikbyråns huvudsakliga intäkter kommer från journalistiska uppdrag med uppdragsgivare som SVT och UR. Där Källkritikbyrån varit med att ta fram programmen Källkoll Corona, Källkoll USA-valet, Källkoll kriget i Ukraina och valet igen. Okej. Nu, vänta lite. Är det bara jag som är förvirrad? Vi är en oberoende journalistisk redaktion och bestämmer själva vad vi skriver om. Intäkterna kommer från SVT och UR, där de har skrivit om corona, valet, kriget i Ukraina och valet igen. Och är fact-checker åt Facebook. Oberoende journalistik. Och förutom stora saker som corona, kriget, valet, så är det också skolplanen, min video, som de också gör en granskning och tar fram källkoll på. Vilken ära! Facebook gav 2020 ett bidrag till Källkritikbyråns utbildningsverksamhet. För deras oberoende arbete. Om du vill stötta deras arbete så tar de gärna Swish. Jag tror att Facebook betalar dåligt. SVT kanske ännu sämre. De föreläser alltså om folkbildande faktagranskning. Så de ska berätta för dig vilken information som stämmer och vilken som inte stämmer. Och sen så kommer Facebook att skriva det. Här är ett pressmeddelande på deras hemsida om Facebook och hur Facebook sponsrar deras folkbildningsprojekt. Så de håller föreläsningar och berättar för folk vad som är sant och inte, och hur man söker information. Vilket rätt sätt att söka information är på, och för det så får de sponsring från Facebook. Här är ett till pressmeddelande när de gick med i någonting som heter Nordic Collective för att bekämpa missinformation. Det här är ett samarbete, det här stället som heter Nordis, är ett samarbete för fact-checkers i Norden. Det vill säga att de är för Sverige, sen finns det Finland, Danmark, Norge också. Och det heter Nordic Observatory for Digital Media and Information Disorder. De jobbar med att samarbeta med olika sociala medier och för att fact-checka åt dem då. Det som är intressant med det här Nordis, det här samarbetsnätverket för sociala medier, är att låt oss börja med att Källkritikbyrån är helt oberoende, så döm inte för hårt. Den 26 juli undertecknade Nordis ett bidragsavtal med Europeiska kommissionen och fick lite pengar under 2 år för att göra det här samarbetet, så de som är medlemmar i Nordis fick en liten slant. De oberoende journalisterna på Källkritikbyrån får pengar från Facebook och är med i ett fact-checking-nätverk där de också får pengar från Europeiska kommissionen. 2020 skickades det ut ett pressmeddelande om att Källkritikbyrån och Facebook inleder från och med idag ett samarbete om faktagranskning på plattformen.
Målet är att uppmärksamma läsare och användare på sociala medier om falska påståenden och ge mer bakgrund för den som är nyfiken. Viralgranskaren på tidningen Metro var tidigare en del av Facebooks samarbete med tredjepartsgranskare runt om i världen och nu är även källkritikbyrån det. Vi kommer att vara en del av de faktagranskare som granskar innehåll på Facebook och de fall då våra faktagranskningar visar att det som sprids inte stämmer helt eller delvis så kommer användare kunna se det i anslutning till inlägget i fråga på Facebook, säger Åsa Larsson, redaktör och medgrundare. Så då fick vi svar på den frågan. Så nu när vi vet vilka källkritikbyrån är och vilka de arbetar för eller tillsammans med så ska vi ta deras oberoende artikel och gå in och titta på den och se vad de har skrivit. Och så ska vi klura ut vad målet är med den här granskningen eller artikeln. Den här oberoende granskningen börjar ju bra genom rubriken Video vilseleder om sex och pornografi i läroplanen. Publicerades 3 februari. Så låt oss titta på om videon vilseleder. Och vi går in och tittar på vad de har skrivit och sen så kollar vi alla de sakerna tillsammans och ser vad vi hittar. Här står det: förskolebarn ska prata om sex och onani i skolan. Detta är akut, står det. Videon från 7 januari har i skrivande stund mer än 27 000 visningar på YouTube och över 3 500 reaktioner på Facebook och innehåller en rad felaktiga påståenden och slutsatser. De vill framhäva att videon är populär och därför är den mer farlig för människor därför att den sprider mycket disinformation eftersom den är så poppis och har setts av så många människor. Det är så att deras oberoende faktagranskningschecking ska lugna ner föräldrar och berätta för dem att jag sprider falsk information. Okej, moving on. Kvinnan i videon tar upp förändringar i läroplanen för grundskolan och har fokuserat på sexualundervisningen. När du följer med in i det här kaninhålet kommer du att förstå att det finns en tydlig agenda och den är livsfarlig för våra barn, säger hon. Det är korrekt, det sa jag. Hon hävdar bland annat att det är Världshälsoorganisationen WHO som ligger bakom ändringarna i läroplanen, att den riktar sig till barn i alla åldrar, även så unga som 0-4 år, och att ändringarna gjorts för att ändra sexualundervisningen. Kvinnan ifrågasätter även HBTQI-certifieringar av skolor och förskolor. Jag ifrågasätter dessa certifieringar i skolor. Ja, det är korrekt. Det borde alla göra. Okej. Problemet är att de uppgifter som presenteras i videoklippet inte stämmer. Sedan hösten 2022 gäller visserligen nya läroplaner, så det stämde alltså. Ja. Och kursplaner i grundskolan och grundsärskolan, sameskolan och specialskolan. Men läroplanen för förskolan har varit oförändrad sedan 2019 då den trädde i kraft. Läroplanen ska därmed inte ha föranlett några förändringar i arbetssätt på förskolor sedan dess. Det här har jag fått bekräftat av förskolor själva att läroplanen är uppdaterad sedan 2022. Om det sedan innehåller några grova sexuella lekar som det faktiskt står i den här matrisen som jag ska visa dig och har visat innan, men vi ska gå ännu mer detaljerat in i den. Det får du avgöra själv, vilket jag också sa i förra videon. De försöker säga att jag har sagt de här sakerna och det inte stämmer, men sen så visar det sig att de själva säger att det stämmer. Att ändringarna faktiskt är där. Förskolorna själva har skickat ut mejl till föräldrar där de säger att det är nya läroplaner från 2022. Även förskoleföräldrar. Okej, då gör vi detta en gång till och så gör vi det mer detaljerat. Jag vet att det är flera som har missat mina instruktioner. Så vi gör det tillsammans igen och vi gör det mer detaljerat. Skolverket, sexualitet, samtycke och relationer. Skolverket.se. Här kommer vi raka vägen in på den. Precis där jag visade. På den här sidan om sexualitet, samtycke och relationer så läser man en lång text om identitet, hälsa, jämställdhet, en massa saker. De skriver om hur det har ändrats för området för sex och samlevnad har ändrats. Vad det innefattar. Här kan du läsa om ändringarna i läroplanens inledande delar. Så visar de hur det är uppbyggt.
Den visar av vilka delar som den består av. Övergripande arbete, vardagsarbetet med detta, enskilda lektioner. Okej, så som du ser, här är material för att utveckla undervisningen om sexualitet, samtycke och relationer. Alla som säger att den här länken som jag har länkat till inte finns har ju inte läst texten. För att då hade de väldigt enkelt följt de här instruktionerna och inte läst texten eller scrollat ner så pass mycket, för att folk har en attention span på typ en halv sekund. Så det är ett you problem, inte ett me problem. Varför man har... Ser du att jag scrollar fortfarande? Det är lång text. Sen står det källa. Källan går till en policy brief 2. Sexuality education, what is its impact? Det är källan de har använt för detta. Vi går in på den. Så nu när vi klickade på den så kom vi till WHO Collaboration Center for Sexual and Reproductive Health. Det är alltså ett samarbetscenter för sexualundervisning. Och det var här som Skolverket, det var denna länk Skolverket länkade till. Här kan man läsa om policy briefs. Här är alla publikationer kring detta. Ser du? Då vill man se vad den här sexualundervisningen, vilka standarder den består av. Och det är det vi har här. Standarder för sexualundervisning. Det är faktiskt inte så svårt. Här står det standarder, vilket ramverk de använder för sexualundervisning i Europa. Vilka standarder de använder för sexualundervisning i Europa. Det presenterar en holistisk sexualundervisning, inkluderar information som är relevanta för barn och unga i olika åldersgrupper. Standarderna ger en praktisk guide för att förbereda rätt undervisning, rätt läroplan. Curricula betyder läroplan. Det kan också användas som support för att introducera holistisk sexualundervisning i europeiska länder av WHO-regionen. Och här är målgrupperna för detta. Political stakeholders, alltså politiker, de som jobbar inom vården, myndigheter och professionella som jobbar med undervisning och vård. Okej. Och då gick vi in på den engelska, för det är den engelska vi vill se och som de flesta förstår. Du kan välja något helt annat språk om du vill. Och när vi har klickat på den så kommer vi till just dessa standarder. Så var med här, var med, läs, tänk. Standarder för sexualundervisning i Europa. Ett ramverk för de som skapar policies och undervisning och myndigheter, hälsomyndigheter och vård och specialister. Det är alltså för deras ögon, inte för dig. Det är för beslutsfattares ögon, inte för dig. Den här broschyren består av 68 sidor, som du ser. När jag visade dig detta förra gången så gick vi inte igenom varje sida, utan jag gick raka vägen ner till den delen som innehåller den tydliga matrisen över vad utbildningen ska innehålla. Så nu vet du hur vi har tagit oss hit. Väldigt enkelt. Skolverket själva länkade till en sida och på den sidan visade vilket ramverk som understödjer denna läroplan. Det står återigen standarder för sexualundervisning i Europa. Sist jag kollade låg Sverige i Europa. Här kan du se innehållsförteckning. Det finns jättemycket intressant att läsa i denna. Det är inte bara den matrisen. Det är just för att den matrisen är så obehaglig att se att de flesta bara stänger av hjärnan och går ner i en neandertalarnivå och förnekar det direkt istället för att titta. Jag vill att det inte ska vara sant. Jag vill ju ha fel om detta. Det är därför jag granskade mig själv igen
Och jag hoppades att Källkritikbyrån skulle vara en riktigt vass byrå som har debunkat hela min video och allting som jag har visat. Jag kände hopp för det. Men jag har inte skrivit den här. Jag har inte skrivit matrisen. Jag har inte skrivit den här broschyren. Jag har inte skrivit standarder för sexualundervisning i Europa. Så det här med att jag hittar på, det är bara konstigt. Därför lägger jag ner så mycket tid för att visa en gång till. Det här är typ 3:e videon jag gör där jag visar exakt var detta finns. Och det är inte så svårt att hitta. Det är bara för att det är så obehagligt så att folk vill kasta det ifrån sig direkt. Och här kan vi tydligt se i standarderna för sexualundervisning i Europa, del 2 är det som jag visar här. Introduktion till The Matrix, deras matrix för hur man ska driva den här läroplanen. Så du kan scrolla här själv. Här står en jättemassa intressanta saker om WHO och Europeiska regionen och hur de ska jobba med sexualundervisning för att öka kunskap om sexualundervisning helt enkelt. Så läs detta också, läs introduktionen. Det här initiativet skapades av WHO, det regionala kontoret för Europa. Så det här gäller inte Sverige. Nog om det. Ser du, här är del 1. Du kan scrolla vidare. Och vi scrollar. Återigen, eftersom det är mycket text så går vissa går in i en grönsaksnivå och kan inte ta till sig informationen. Och därför har de direkt bestämt att det här stämmer inte. Det här var inte vad Skolverket länkade till. Det här är precis vad Skolverket länkade till. Bara för att det här är en fristående pdf på exakt den sidan som Skolverket länkade till så betyder det inte att Skolverket inte länkade till det. Det här handlar om exakt samma sak som det Skolverket länkade till. Bara för att du inte vill se de andra dokumenten som tillhör samma ämne betyder det inte att det inte är sant. Sorry. Jag hade också velat att det här inte var sant. Här berättar de mer om hur de har tänkt kring sexualitet, att sexualitet är politiskt och så vidare. Och det börjar ju redan här på sidan 26. 0 till 3 år. Att utforska och undersöka. Det står bebisar. Det står bebisar. 0 och 1 år. De är utforskandet. Barns sexuella utveckling börjar vid födseln. Vid födseln! Alltså jag vill att du går in på den här länken samtidigt som jag är här nu och tittar på detta och läser det här. Barns sexuella utveckling startar vid födseln. Det här går egentligen tillbaka ännu mer till en riktigt äcklig snubbe som nu tack och lov är död. Men det kommer bli en helt egen video om det här. Här förklaras det hur bebisar utvecklar sina sinnen och de gosar och allt sånt här. Undersöker sina omgivningar och även sina genitalier. Bebisar har ingen aning om vad som är en arm, vad som är genitalier, vad som är någonting. Så att det här ens pratas om här som att bebisar är en sexuell varelse, det gör att jag vill kräkas och aldrig sluta. Sen går man vidare till 2- och 3-årsåldern. Rätta mig om jag har fel. Är inte det förskolebarn? Att små barn i 2- och 3-årsåldern blir medvetna om sig själva och sina kroppar. De utvecklar sin könsidentitet. De är väldigt intresserade av sina kroppar och studerar sina kroppar. Och de börjar att medvetet ta på sina kön för att det får dem att må bra. Det står här. Återigen, ingenting jag hittar på. Barn har ett stort behov av fysisk kontakt. De gillar att sitta i någons knä och gosa.
det är korrekt. Men varför står det i en form av ett sexuellt sammanhang är... ja. Det är någonting som rubs me the wrong way när de precis efter att ha skrivit att små barn gillar att ha på sina kön och att de gillar att gosa och sitta i någons knä. 2 helt skilda saker. Helt skilda saker. Och sen så fortsätter det stage 2, 4 till 6 år. Och så vidare och så vidare. Här är en sammanfattning av det som vi ska gå in på i den här matrisen. Så jag säger till dig, titta igenom allting som jag skickar. Alla mina videos hade varit flera timmar långa om jag inte hade gått rakt in på det som är kärnan. Men nu sitter vi här i alla fall för att jag känner att vi måste göra så här för att folk ska kunna ta till sig det. Och det är fine. Jag gör det. Jag lägger tiden. Det är fine. Jag lägger tiden. Jag bryr mig bara om barnen. Jag tar gärna kritik. Jag blir gärna motbevisad. Jag hade så himla gärna velat bli motbevisad. Och jag blir gärna kritiserad på information som jag har fått fel. Det är därför jag är öppen och säger till alla, gör din egna research. Du kanske hittar någonting som jag inte hittar. Du kanske hittar någonting annat på något annat sätt. Men kom inte och kritisera bara för att jag sen ska hitta mer information om exakt det som jag faktiskt har sagt innan. Bara ha självrespekt och gör ett bättre jobb i så fall. Här kommer vi till del 2. Den delen som jag har visat tidigare och som är den här matrisen. Kom ihåg vad allt det här handlar om. Standarder för sexualundervisning i Europa. Som Skolverket själva har länkat till. De länkade till sidan där denna pdf finns. Det går inte att få fel. Varför ska sexualundervisning börja före 4-årsåldern? Nu tar vi det här igen. Före 4-årsåldern är inte det förskolan. Här är en hel sekvens om varför sexualundervisning ska börja i förskolan. Det står ju där. Vad mer behöver du? Herregud, okej. Att förstå sexualitet är en positiv mänsklig potential. Man ska titta på hur ett barns sexualitet skiljer sig från vuxens och så vidare. Återigen, läs det här. Och så kommer vi till den här matrisen som jag har visat innan. Åldersgrupp 0 till 4. I en pdf som handlar om sexualundervisning för barn i Europa. För skolor i Europa. Det här vänder sig inte till föräldrar. Det vänder sig inte till pedagoger. Det vänder sig inte till lärare. Det vänder sig alltså till politiker och beslutsfattare och myndigheter. Och givetvis då Skolinspektionen och Skolverket. 0 till 4 år. Det börjar här. Som du vill berätta för mig att WHO påverkar Skolverkets läroplaner för att Skolverket länkar dit och det står att det här är ett samarbete mellan olika europeiska länder. Men du vill också berätta för mig att det här är helt skilt från förskolan. Det här gäller inte förskolan. Men jag ser att det gäller 0 till 4 år och de beskriver bebisar som sexuella varelser. Då vill jag att du visar mig bevis på det. För tro mig, jag är mer än mottaglig att ta emot bevis på att detta inte kommer på något sätt påverka förskolan. Jag har visat mitt. Visa mig beviset på att det inte kommer påverka läroplanen för förskolan överhuvudtaget. Visa mig. Visa mig bevis på att detta inte kommer finnas för barn 0 till 4 år. Vilka länder gäller det i så fall? Om det inte gäller Sverige, strålande. Gud vad tacksam jag är att jag bor här i så fall. Men vilka länder kommer det här vara i då? Om jag skulle vilja flytta någonstans i Europa, var skulle jag hålla mig? Vilka länder skulle jag hålla mig ifrån för att undvika att detta
händer mitt förskolebarn? Berätta. Jag vill ha det underlaget. Jag vill verkligen det. För jag vill känna mig skitlugn kring det här. Jag vill det. Många föräldrar vill det. Sexualitet för barn 0 till 4 år. De är en sexuell varelse, har de redan skrivit. De tycker om att ta på sin kropp och så vidare och så vidare. Enable children to. Vad man ska uppmuntra barn för kunskaper. De ska få könsidentitet. De ska prata om sköna och osköna saker som händer med sin kropp. Allt det här står här. Vi har gått in på det här innan. Så om man nu säger att det här inte gäller förskolan. Var började? Här 4 till 6. Okej, inte där heller då. Började mitt i här kanske? 6 till 9 år. När barn ska prata om att vara kär och sex i media och sex på internet. Okej, så om vi hoppar över hela den här hela förskoleargumentet. Gäller detta då i så fall? Började härifrån för just Sverige, inga andra länder i Europa, bara för Sverige började alltså inte i förskolan, för det var väldigt känsligt att jag sa förskolan. För de har ju redan sagt att de har redan bekräftat att alla andra läroplaner har ändrats. Så låt oss säga att du har barn som är 6 till 9 år. Och de kommer att få lära sig och läsa om och prata om sex i media. Sex på internet. Här står det igen. De ska lära sig dessa skills. Hur man hanterar sex i media. Hur man hanterar sexuellt språk på ett okränkande sätt. De ska lära sig att förstå acceptabelt sex. Sex som de har gått med på. Ålderslämpligt sex. Age appropriate, alltså lämpligt för deras ålder. 6 till 9 år, kompis. 6 till 9 år. Hur är det här på något sätt bättre än det vi läste om förskolan? Är ett barn 6 till 9 år mer lämpligt att prata om sex på internet och sex på tv? Och prata om vad som är acceptabelt sex? Njutning när man tar på sin egen kropp. Onani. Självstimulation. 6 till 9 år. Så återigen, låt oss hoppa över det de skrev om spädbarn där uppe och hur de föds som sexuella varelser. Låt oss hoppa över hela den här grejen att om små barn, onani och förskola. Låt oss hoppa över förskolan helt och hållet och säga att jag har fel. Vi bara utgår från att jag har fel helt och hållet. Så då går vi rakt in på det som Skolverket faktiskt säger där läroplanerna har ändrats. Sex i media för 6 till 9-åringar och masturbation. Japp. Det finns mer här. Alltså det är mer här. Preventivmedel. Och matrisen fortsätter för 6 till 9-åringar. Sexuellt våld och aggression. Igen, berätta för mig hur det här är bättre. När jag började kolla djupare och läsa ännu mer och kolla på fler ställen blev jag bara mycket, mycket mer orolig och förbannad. Det borde vara tvärtom. Jag trodde ni skulle bevisa att jag har fel. Barnens sexuella rättigheter. Va? Vi är fortfarande på bara 6 till 9 år. Så tänk hur det eskalerar sen när det kommer in pornografi. När kommer pornografi in? Vid 11? Var? Vi har redan pratat om sex i media, så där har vi ju pornografi. För 6 till 9-åringar. De bara, nej, man visar inte porr för spädbarn eller för förskolebarn. Gud, vilken tur, då kan jag slappna av. Du. Dodge that bullet. Riskmedvetenhet. Ansvar för sin egen hälsa och välmående. Det här är alltså sexualundervisning. En 6-åring ska ha
ansvar för sitt eget välmående. Och det här är en motorväg rakt in för pedofilerna till barn. Motorväg rakt in till barn. När barn ska groomas så här tidigt och prata om sex, lära sig om sex, titta på sex och veta att de har minsann själva ansvar för sitt välmående och njutning. Pedofilerna bara, ja, perfekt. Tack för att ni gör förjobbet, hela groomingjobbet åt oss så det blir mycket snabbare att bearbeta små barn. Barnens sexuella rättigheter, yes. Känslor av ansvar för sig själv och andra. Det står här, help children to develop. Att hjälpa barn att utveckla ansvarskänsla för sig själv och andra inom det sexuella området. Ser du att det blir bara värre ju mer jag går in och pratar om det. Det blir bara värre. Jag trodde jag skulle bli bevisad fel. Det var det vi alla hoppades på. Hela den här matrisen handlar om sexualitet. Hela den här broschyren. Hela det här ämnet handlar om sexualitet. Så allting du läser här handlar om sexualitet och undervisning. Sociala och kulturella normer i sexualitet. Åldersskillnader. Könsroller. Kulturella skillnader. Vad menas med åldersskillnader inom sex? Vad ska barn 6-9 år lära sig om åldersskillnader inom sex? De ska ha respekt för olika typer av livsstilar och värderingar och normer. Barn ska lära sig att acceptera en mycket större bild av sex. Barn som inte ens ska veta vad sex är eller ens känna till det ordet ska alltså lära sig att ta ansvar för sina egna och andras sexuella känslor. De ska prata om onani, om sex i media och sex på internet. De ska lära sig om åldersskillnader i sex och respektera andras värderingar och normer i sex. Så en pedofil bara, det här är ju jättebra, det här är ju mina värderingar och du har själv ansvar för det. Alltså, wow, okej. 9-12, vi ska inte gå igenom alla åldersgrupper. Jag ska bara gå in här med utgångspunkten att Källkritikbyrån har rätt om min video och att jag har fel. Och då titta på det utifrån ett sätt att föräldrar inte har någonting att oroa sig för. Jag är ännu inte övertygad. Jag hoppas att mina andra länkar kan övertyga mig om motsatsen. Men hittills är jag bara mycket mer skrämd. Jag har inte läst längre ner efter 6-åringar. Jag har en 2-åring. Så det är hela anledningen till att jag hamnade på detta. Men jag vet att nästan alla mina följare har barn och är intresserade av detta. Och jag har pratat med jättemånga föräldrar som är sjukt oroliga och själva har letat upp saker. Som vilken fantastiskt bra förälder som helst tar man ansvar för att ta reda på information om saker som pågår kring ens barn. 9-12, här pratar vi om menstruation, ejakulation. 9-12, man pratar också om första sexuella upplevelsen. 9-12? 9-12 pratar man om första sexuella upplevelsen. Sexuellt beteende. Här har vi onani, orgasmer, njutning. Här står det love, being in love, alltså att vara kär. Det hade vi kunnat prata om. Men att en 9-12-åring ska prata om sin första sex. 9-12-åringar har inte sex. Och om de har det så ska man verkligen undersöka varför och hur det gick till. Här har vi igen en acceptans, respekt och förståelse för olika typer av sexualiteter och sex. Här har vi också med olika typer av sexuella erfarenheter. Här har vi igen, ta ansvar för sexuella erfarenheter för sig själv och andra så att de ska vara säkra och njutningsfulla. Sexuella rättigheter har vi det igen.
Jag vågar ärligt talat inte gå längre än så här för att sen... jag ska skriva ut den här och läsa alla 70 sidor. Okej, så vi går tillbaka till artikeln. Kvinnan i videon tar upp förändringar i läroplanen för grundskolan fokuserat på sexualundervisningen. Och de säger att jag har fel och det handlar inte om... det finns ingenting som länkar till det och att det är fel länk. Men nu har du fått se själv att det är precis samma sida. Det är en pdf på den sidan som visar standarderna för just det som de pratar om. Okej. Jag visade också 0-4 år, det står där. Och vi låtsades också att jag har fel om 0-4 år och tittade på de äldre barnen. 6-9 år. Och det var ju inte bättre. LGBTQ, RFSU, RFSL, alla de här påverkar våra barn och lägger sig i våra barns liv om det här som handlar om könsidentitet och sexualitet och alla de saker. Så vi ska faktiskt ta och titta på en grej där. Kvinnan avslutar med att uppmana tittarna att skydda våra barn från den här agendan och alla dessa sexuella perversioner som kommer att kastas på dem i skolorna. Har jag fel? Berätta gärna för mig hur, för jag vill ha fel. Videon har drygt 300 kommentarer där många följare reagerar med bestörtning på de uppgifter som presenteras. Är du förvånad? Problemet är att de uppgifter som presenteras i videoklippet inte stämmer. Hur var det nu? Nu har du gått igenom allt det här med mig. Förändringarna i övriga skolformer ser inte heller ut som de presenteras i videon. Bland annat har det kommit nya formuleringar om sexualitet, samtycke och relationer och annat värdegrundsarbete i läroplanernas inledande delar. Samt att det har gjorts ändringar på alla kursplaner i grundskolenivå. Det var exakt det vi såg. Det mesta hon säger om läroplanerna är rena felaktigheter. Det är det första man får slå fast, säger Ingrid Essegård, undervisningsråd på Skolverket. En av felaktigheterna är att kvinnan blandar ihop förskolans läroplan med de andra läroplanerna. De står i samma läroplan. Ingrid. Hittills har jag inte blivit övertygad. Jag har granskat det själv. Jag har följt er granskning och era egna källor. Det är väldigt allvarligt att det sprids sådana här felaktigheter som gör människor oroliga helt i onödan. Så är det som är syftet med den här granskningen av min video, att man ska inte göra föräldrar oroliga så att de själva börjar ta tag i vad som händer i skolorna. Vad är det man vill? Vad är det man vill åstadkomma här? Vill man att föräldrar inte ska titta in i läroplanerna? Vill man att föräldrar inte ska intressera sig för vad som händer i skolan? Och vill man att föräldrar inte ska granska den nya sexualundervisningen? Vad är det man vill? Vad är syftet med den här granskningen? Är man ute efter att göra så att föräldrar inte är oroliga eller att föräldrar bara ska fortsätta sitta och lita på Skolverket och myndigheter och allting? Vad vill man? För jag vet vad jag vill. Jag vill att alla ska gå in och titta i skolorna. Jag vill att alla ska ta ansvar för sina egna barn och att alla ska ta ansvar för att titta in i vad som händer bakom skolans dörrar. Det är vad jag vill. Jag vill inte berätta för dig vad som är rätt och fel. Jag vill visa dig vad jag har hittat så att du också kan titta. Och om du inte är orolig eller bryr dig om detta, strålande, det är jättebra. Då har du ansvar för ditt barn. Men jag och många med mig som vill veta precis allting som går in i våra barns öron och våra barns ögon, vi vill veta detta. Och om vi bara tar bort förskolan från allt det här, återigen, vi låtsas att ni har rätt. Och vi tar bort förskolan från det här. Ni föräldrar som har barn 6-9 år och uppåt, känner ni er mer trygga med det som vi har sett hittills? Känner ni er trygga över den här uppdateringen av läroplanen? För att vi som har barn i förskolan, våra barn kommer ju komma dit. De kommer att komma till den åldern och in i den uppdaterade läroplanen. Och det är inte så länge till. Så vad är syftet? Mitt syfte är att du ska se och veta och vara medveten. Deras syfte verkar vara att du bara ska lugna ner dig och veta att det här inte är sant. Fast
Källorna visar någonting helt annat. Vid ett tillfälle i videon instrueras tittaren att scrolla ner till en länk nedanför en text på Skolverkets webbplats. Filmmakaren demonstrerar sedan en matris som hon hävdar är källan till den nya läroplanen. Utifrån detta drar hon slutsatsen att läroplanen kommer alltså från WHO. Och det här har vi ju redan sett. Vi gick igenom det tillsammans och gick från Skolverket raka vägen in på ett samarbetscenter för europeiska skolor. Varför vill man förhindra att föräldrar tittar på det här? Om man inte har något att oroa sig för, då kommer föräldrar märka det själva. Men varför har vi föräldrar inte fått veta de här sakerna? Varför har vi inte fått veta att det finns ett samarbetscenter som Skolverket länkar till? Varför har vi inte fått veta det? Varför har det inte skickats ut? Varför har det inte skickats ut till föräldrar att deras 6-9-åringar kommer att prata om och titta på sex på internet och i media? Om det inte finns någonting att oroa sig för, då kommer föräldrarna själva att upptäcka det jättesnabbt. Och om många föräldrar här anser att jag har inget att oroa mig för, det här ser ut som det ska, hon snackar skit. Det är ju jättebra! Det är ju jättebra! Det är ju dit jag vill. Jag vill att du ska känna dig trygg i det du har fått veta. Eller i det du har fått veta och inte oroa dig för. Det går heller inte ut i skolorna, vilket hon påstår i videon att den gör. Vad har jag påstått går ut i skolorna? Det är deras egna plan. WHO är inte en källa till läroplaner. Okej, då går vi in på det. WHO har ingenting att göra med våra läroplaner eller svenska läroplanen eller Skolverket. Det är vad Ingrid Essegård på Skolverket säger och det är vad Källkritikbyrån säger. Ändå finner jag mig själv här mitt i min granskning och mitt källkritikarbete en strategi för Sveriges samarbete med WHO 2021 till 2025. Okej. Konstigt. Det finns inget samarbete, säger de. Det finns ingenting som har att göra med Sveriges läroplaner eller något samarbete med WHO. Helt taget från luften. Sweden will endeavor to ensure WHO provides enhanced support to countries for the development of their health and welfare systems and increased access to universal healthcare. Det var ju där sexualundervisningen var inräknad i hälsa- och välmående-området. Alltså, men eftersom Skolverket inte länkade direkt till denna pdf så räknas det inte heller, antar jag. Sweden will press WHO to adopt a broad perspective in their work on health so that it includes enabling people to achieve good health and well-being at all stages of their lives. Sweden will support WHO's work on more equitable health by addressing social, environmental and financial determinants of health and well-being. Men jag har säkert helt fel och inget av detta spelar någon roll. De säger ju att det inte finns något samarbete. Då finns det inget samarbete. Men de säger alltså att läroplanen för förskolan är helt separat. Men samarbetet med WHO säger någonting annat. Här är ett ökat samarbete med WHO. 2022, 21 oktober, har man alltså gått ut på regeringen.se och meddelat att man har ett ökat samarbete med WHO. Det var också oktober 2022 som nya läroplanen uppdaterades. Eller nya läroplanen kom. Och vem har vi här? Jakob Forssmed. Han var på ett möte med olika government offices på WHO. De diskuterade olika ämnen såsom sjukvård. Nämen! Sexualundervisning? Va? Nej, det kan ju inte stämma. Det finns ju inget samarbete med WHO. Svenska läroplanen har väl ändå inget med WHO att göra. Det säger Ingrid på Skolverket. Och hur man ska öka samarbetet mellan Sverige och WHO. Någon måste ju gå in på regeringen.se och fact-checka den här sidan. Alltså snälla, Källkritikbyrån och Åsa och ni.
gå genast in och fact-checka detta. Detta är ju fel. Ni säger tvärtom. We are very proud of the fact that Sweden is among the WHO's largest donor countries, said Mr. Forssmed. Jaså? Han har nog fel, för vi har inte något samarbete med WHO. WHO påverkar inte alls våra skolor. Sweden is one of the key players worldwide in health system transformation and innovation. Så när de var på det här mötet tillsammans med Karin Tegmark bland annat och en massa andra från Sverige, så pratade de också om en massa aktuella problem såsom global hälsa, AMR och sexualundervisning och sexualrättigheter. På WHO. Konstigt. Men Ingrid kan nog berätta för dem att det inte stämmer. En annan organisation som har mycket att säga till om i sexualundervisningen och i våra skolor är RFSU. De har direktkontakt via kuratorer och går in och pratar. Sex är ju det som de fokuserar på. Och som vi märker så finns det ett globalt samarbete för att prata om sex och sexuell hälsa. RFSU säger att det är nya läroplaner från hösten 2022. 2022 stärks sexualundervisningen, alltså det blir mer sexualundervisning. Det ska stärka förutsättningar för att fatta medvetna och självständiga beslut. Hur var det nu? Från 6 år? Eller hur var det? Undervisningen ska inkludera många olika perspektiv och uppfattningar och utgå från både elevernas livssituation här och nu och hur den skulle kunna se ut i framtiden. Så när man pratar om sex med en 4-åring eller en 6-åring så ska de inkludera perspektiv och uppfattningar, utgå från elevernas livssituation nu och i framtiden. När de tittar på sex i media. Deras kommunikativa förmåga och betydelse för deras sexuella hälsa. Det är i skolan och genom undervisningen vi kan ge de unga redskapen. Det är faktiskt föräldrar som ska ge sina barn den kunskapen. Här är en broschyr från RFSU om barns sexualitet. Det är alltså en vägledning enligt RFSU. Nej, men det första som händer är att de nämner WHO. Konstigt hur WHO dyker upp överallt utan att vi har något samarbete med dem. Så. WHO har genom åren definierat och beskrivit vad sexualitet är på olika sätt. Sexualiteten är en integrerad del av varje människas personlighet. Det gäller såväl man som kvinna som barn. Det är ett grundbehov och en aspekt av att vara mänsklig som inte kan skiljas från andra livsaspekter. Sexualitet är inte synonym med samlag. Det handlar inte om huruvida vi kan ha orgasmer eller inte och inte heller summan av våra erotiska liv. Dessa kan men behöver inte vara en del av vår sexualitet. Sexualitet är mycket mer. Den finns i energin som driver en att söka kärlek, kontakt, värme och närhet. Och det är här vi har ett problem. När man blandar ihop sex med känslor av närhet och kärlek och värme för barn som är så små, 0-4 år, 6-9 år och så vidare. Hur tror du att barn då ser på sex? När allt det samlas ihop som det här är närhet och sex är samma sak. Alla människor föds med en sexualitet. I barndomen kan det innebära en nyfikenhet på den egna och andras kroppar. Den här broschyren är ett stöd till föräldrar, förskolepersonal, lärare och andra som vill, men ibland tycker att det är svårt att prata med barn om sexualitet, kroppsintegritet och relationer. Den fokuserar på barn från spädbarnsålder och fram till början av puberteten med tonvikt på förskoleåldern. Jag tar det där igen.
Den fokuserar på barn från spädbarnsålder och fram till början av puberteten med tonvikt på förskoleåldern. Med ökad kunskap om barns sexuella utveckling får man som vuxen i ett barns närhet bättre förutsättningar för att stötta det på bästa sätt under uppväxten. Små barns onani. Själva förmågan att få stånd, lubricera och få orgasm är något som alla människor föds med. Barns kön är precis som hos vuxna ett ställe som innehåller många nervtrådar. Många barn upptäcker att det känns skönt att röra vid könsorganet på ett speciellt sätt. Här är en bild på en naken någonting och ett barn som stirrar in i Va? Vad tittar jag på? RFSU samarbetar på flera olika sätt med organisationer runt om i världen. Samarbetet går ut på att påverka normer, attityder, lagstiftning, finansiering. Våra partners förändrar världen. Påverkansarbetet bedrivs utifrån en långsiktig löpande politisk dialog med de målgrupper vi identifierat. Här är en broschyr som har skrivit av Anna Kostovits, ordförande i RFSU Malmö. Hon skriver om barns sexualitet och att det är ett viktigt område på många sätt. Första meningen säger, precis i första raden pratar vi om förskolan. Konstigt när förskolan inte har någonting med någon uppdaterad läroplan eller sexualitet att göra. Ändå dyker det upp hela tiden. Inom förskolan känner man väl till att barn leker med sexuellt innehåll. De onanerar och gärna springer nakna. Okej, det har jag inte sett på min förskola, kan jag ju säga. Jag har aldrig gått in där för att hämta mitt barn och sett att massa barn springer runt nakna och onanerar. Okej. Inställningen till det varierar från person till person, men man kan anta att den massiva pedofildebatt som rått i vårt samhälle har lagt locket på allt vad barns sexualitet heter. Okej, så de skyller på människor som hänger ut groomers och pedofiler för att man har lagt locket på att prata om barns sexualitet. Barn och sex har ingenting med varandra att göra. RFSU Malmö har med anslag från Allmänna arvsfonden drivit ett projekt där syftet har varit att initiera samtal om barns sexualitet i förskolans personalgrupper. Dessa samtal skulle leda till att man inom förskolan skulle bli mer positivt inställd till barns sexualitet. Såväl till deras frågor som till lekar med sexuellt innehåll. Döda svenskars pengar går till RFSU som vill att förskolor ska prata om barns sexualitet. Har jag fått det här rätt då? 53 förskolor i Malmö har haft diskussioner om förskolans förhållningssätt till företeelser som barns onani, barns sexuella lekar och deras nakenspring. Det gemensamma tillåtande förhållningssättet till barns sexualitet har ökat avsevärt. Trevlig läsning, säger Anna, ordförande i RFSU. Barns sexuella lekar handlar ofta om att leka doktor, mamma, pappa, barn eller att gå på toaletten ihop och klä av sig, titta och känna på varandras kroppar. När barn leker doktor kan det till exempel ingå att pussa snoppen så att den blir frisk från febern. Vad fan är det jag sitter och läser? Orgasmer hos barn kommer olika tidigt i livet. De leker, upptäcker, njuter av beröringar i sexuella lekar. Alltså... Nej. Det har ju inget med förskolan att göra såklart. Det här med att prata om sex och att se barn som sexuella varelser. Finns ingen igenkänning mellan detta och det som WHO har skrivit. Inte alls. Man kan bekräfta barns sexualitet genom att låta dem undersöka sig själva och varandra i fred. Även ett bekräftande leende kan vara till hjälp. Så först kritiserar hon människor som tar upp pedofildebatten. Sen säger hon att med ett leende så ska man bekräfta barns sexuella lekar
med varandra där de pussar varandra på snoppen. Är den här tanten helt jävla sjuk i huvudet? Följande rapport är skriven som resultatredovisning på projektet Barns sexualitet som drivits med medel från Allmänna arvsfonden. Hon har skickat ut en enkät där de flesta frågorna handlar om personalens inställning till barns nakenhet, onani, sexuella lekar. Här tar hon upp pedofildebatten igen. Man är rädd att föräldrar ska bli misstänksamma om barnen är nakna utan speciell anledning. Pedofildebatten har också gjort att färre män arbetar på förskolor. Strålande. På Folkhälsomyndigheten så finns det ett stycke i den här broschyren Sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Förbättringen med arbetet kring sexualundervisning stöds av Skolinspektionen och internationella riktlinjer gällande sexualundervisning från UNESCO och WHO. I Sverige förbättrar man sexualundervisningen med stöd från Skolinspektionen som samarbetar kring riktlinjer med UNESCO och WHO. Det står här. För någon som har ett helt bolag kring faktagranskning så är det verkligen beyond me hur man kan göra ett så fruktansvärt dåligt jobb. Efter att ha gått igenom alla de här länkarna, jag la hela min arbetsdag på detta igår och det har tagit över 2 timmar att spela in den här videon. Och jag frågar mig själv, har man ingen yrkesstolthet överhuvudtaget när man kallar sig oberoende journalist och har ett helt bolag, man driver ett helt bolag kring faktagranskning och källkritik och man gör ett så här dåligt jobb med lägga stämplar på videos på Facebook och få pengar för det. Det är ett väldigt, väldigt enkelt jobb. Jag skulle snarare säga att det går inte att ha någon yrkesstolthet när man gör det. Så vad tar vi från detta? Vad tar vi från den här granskningen som Källkritikbyrån har gjort på min video? Vad tar vi från att min video är fact-checkad av Källkritikbyrån och censureras och folk blir varnade för det? Vad tar vi från det? Nu har jag granskat min egen video. Jag har också granskat Källkritikbyrån och deras arbete. Jag har också granskat citaten som den här Ingrid Essegård på Skolverket har gjort. Allting som det visade var att det bekräftade min video. Så vad säger det oss? För det första berättar det för mig att Källkritikbyrån är en fruktansvärt oprofessionell byrå. De kallar sig oberoende journalister. Men de tar betalt från SVT och UR och Facebook. Det berättar för mig att de inte är oberoende. Och skulle man ändå anta att de är oberoende så är det bara att titta på vilka vinklingar de har på sina granskningar. Kriget, corona och så vidare och så vidare. Det är bara att gå in på deras egna sida. Så betyder detta att Ingrid på Skolverket ljuger? Ljuger hon ansiktet av sig för att dölja att små barn även inom förskolan påverkas av läroplanen och den globala agendan från WHO kring sexualundervisning? Det var en lång mening. Nej, jag tror inte att hon ljuger. Jag tror att hon inte vet. Jag tror att hon är inkompetent inom det området. Jag tror att hon inte tar till sig den faktan. Hon sitter på sitt arbete och sin roll. Resten är inte hennes bord. Det är så myndigheter arbetar. Jag tror inte att Ingrid till exempel har suttit i 16 timmar för att ta reda på information som jag nu har med bara denna video. Den videon innan var 10 timmar till. Tar vi från detta att jag vill skapa oreda, att jag vill göra föräldrar oroliga i onödan? Vad vinner jag på det? Vad skulle jag vinna på att göra en massa föräldrar oroliga?
För att det är väldigt snabbt, det går väldigt enkelt att ta reda på genom att gå till sin skola, genom att ta reda på all information via de länkar jag har skickat om man känner att man vill vara orolig eller inte. Eller om man vill ha insyn i den nya läroplanen eller inte. Eller om man vill ha insyn i hur sina barns skolor ska arbeta eller inte. Jag vinner absolut ingenting på de beslut som föräldrar själva gör. Det jag alltid säger är: gör din egen research. Jag sitter ungefär 20 timmar varje vecka, minst, för att ta fram information för att människor lättare ska ta till sig information. Jag paketerar information så att man slipper göra det här som jag gör genom att leta på olika ställen, skapa mönster, sätta ihop informationen så att man kan hitta det från olika håll. Det krävs enormt mycket arbete för det. Jag gör detta, jag paketerar ihop informationen, sen erbjuder jag den till människor som vill ta till sig den. Om man inte vill ta till sig den är det superbra, absolut. Ta inte till den om du inte vill, om du inte känner för det. Men att komma och säga att jag ljuger och hittar på saker när man själv sitter på Skolverket och inte förstår sitt arbete eller förstår vad ens egna riktlinjer och rollbeskrivning kommer ifrån. Eller när man driver ett bolag som kallar sig oberoende journalistik och får betalt från Facebook. Man kanske ska titta lite på sig själv. Jag har ingenting emot kritik om kritiken är korrekt. Och jag har ingenting emot att bli bevisad fel, men jag har inte blivit bevisad fel. Jag vill fortfarande bli bevisad fel. Så jag tänker räkna den här artikeln från Källkritikbyrån som en garanti från Ingrid på Skolverket och Källkritikbyrån själva, att de garanterar att våra små barn i förskolan inte på något sätt kommer bli påverkade av någon sorts sexualundervisning. Jag tänker räkna det som en garanti för att de har granskat min video och de säger att jag har fel. Jag har visat mina källor. Jag har skaffat ännu fler källor och jag har paketerat ihop allting för att visa vad jag har hittat gånger 2. Men de säger att jag har fel, de har dock inte bevisat motsatsen. Nu ligger bevisbördan på dem, så jag räknar detta som en garanti på att jag som förälder inte behöver oroa mig för mitt barn i skolan eller den sexualundervisning som mitt barn kommer att utsättas för. Jag räknar kallt med att de vet vad de pratar om, för att barns hälsa och välmående ligger i händerna på de människor som säger att man inte behöver oroa sig. Hela det här arbetet med hälsa och sjukvård ligger i händerna på WHO och har gjort under hela tiden. Och det står uttryckligen på regeringen.se och Folkhälsomyndigheten om samarbetet med WHO kring sexualundervisning för barn. Att du inte förstår ditt arbete gör mig bara ledsen, men det som däremot gör mig arg är det faktum att du säger till föräldrar att inte oroa sig och att de inte behöver bekymra sig om vad som pågår kring deras barn, därför att allt detta är tydligen en lögn. Så Skolverket och Källkritikbyrån har nu lovat er föräldrar att ni inte behöver vara oroliga för era barns sexualundervisning i skolan. Att det finns inget samarbete med WHO och det finns ingenting i den där matrisen som kommer att påverka era barn. Räkna det som en garanti från Källkritikbyrån och från Skolverket. Tills dess, om du tycker att det inte verkar trovärdigt det de säger och att dessa länkar som jag har visat dig nu verkar vara en helt annan bild än det de sa, så föreslår jag att du tittar på alla länkar. Kolla igenom videon, gå in på alla länkar jag har visat och läs igenom alla länkar och skapa dig en egen bild. Och sen ska vi se vem vi ska hålla ansvarig när det väl är dags och visa sig hur barnen blir påverkade av detta. Och Källkritikbyrån, ni borde börja jobba med källkritik eller byta arbete. Men ni kanske får för lite donationer på Swish eller från Facebook eller SVT för er oberoende journalistik, så att ni kanske inte hinner riktigt göra det jobbet som ni säger att ni gör. Med det sagt, prenumerera om du gillar den här väldigt långa videon, och gillar den så hjälper det mig att komma ut med min information trots Källkritikbyråns granskningar.
Skapa dig en egen bild som förälder av vad som pågår kring ditt barn. Vi har ansvar som föräldrar själva. Nu ska jag dricka jättemycket vatten. Vi ses nästa gång. Hej då!